Du, Det är det. Så du säger, så det du säger är att ditt slutgiltiga svar skulle vara det här. Oh. Ja. Där har du fel. Min fel. The loot. Jag visste, det var så typifajad. Det är ökade 9. Östra, förstår du? Det är 9. Ja, jag kan få det efteråt. Det måste vara mindre än 9. Yeah.